Det har ju stormat kring Cambridge Analytica de senaste dagarna. Såg du den där skrytmånsen, Alexander Mix, deras vd? Ja, deras vd som man nu faktiskt har stängt av. Han blev ju hemligt filmad när han skryter om att det var hans och deras förtjänst att Trump vann valet. Och det värsta är att det kanske ligger lite sanning i det också. Ann Tiberg som finns med oss i New York, hur har man i USA reagerat på de här uppgifterna? Ja, men det har ju fått jättemycket uppmärksamhet och inte minst just det här diskussionen om på vilket sätt det faktiskt påverkade valutgången har pågått här under de här dagarna sedan det här uppmärksammades. Sen säger man ju samtidigt också från Trumps administration eller valkampanjens sida att det här har vi inte använt överhuvudtaget, så att nu finns det två helt olika versioner av verkligheten. Men den trovärdigheten är väl lite naggad i kanten eftersom Steve Bannon ju har delar både i kampanjen och i företaget. Alltså det här får nog redas ut först innan man riktigt kan göra klart vad som är vad. Men både Steve Bannon spelade en viktig roll här och som finansiär så var ju den här miljardären Mercer som också sen var finansiär i Trump-kampanjen. Så det är klart att det finns jättestarka kopplingar. Men är det här någonting som folk pratar om på stan så att säga, eller är det någonting som mest liksom rör sig uppe i politikerleden? Alltså det är ju en rätt komplicerad historia, så kan man väl uttrycka det. Men just det här att Facebook har varit inne, att man har haft tillgång till folks privata uppgifter, det oroar folk, det väcker reaktioner. Och också om man hade köpt mycket Facebook-aktier för 2 veckor sedan så hade det oroat folk. Ja, vilket ju även Zuckerman gjorde om jag förstod det rätt. Ja. Vad säger man om det då, att Mark Zuckerberg inte uttalar sig? Ja, varför säger jag Zuckerman? Jag menar ju Zuckerberg. Ja, alltså han får ju nu, han är ju most wanted här. Och det finns de som säger så här, det är ju märkligt att ett företag som är ledande på social verksamhet och som får oss att vara sociala på internet är så asociala i sina relationer med omvärlden. Och att han inte har kommit någon gång tidigare när kongressen har kallat Facebook till utfrågningar här gör att man kanske inte tror att han kommer att göra det nu heller utan skicka någon underhuggare istället till de här förfrågningarna som kommer både från Europa och från USA faktiskt om att han ska förklara sig. Mm. Tack snälla Ann så länge. Vi ska prata vidare om det här i Nyhetsmorgon idag.